här är jag sitter och pratar i typ 2 minuter och så har jag inte ens filmat. Tror att jag såg det nu i alla fall. Hej och välkomna tillbaka till en ny video. Oj, vad förväntade man att den här snurren skulle bli bättre. Jag har precis tagit av mig byxorna, som jag sa innan jag hade satt på kameran. Fast jag trodde jag hade satt på kameran för att den här tröjan är så jävla varm. Men den är fin. Alltså ser ni gosse i den här, det är som att ha på sig en nallebjörn. Gud vad hemskt med en flodd nallebjörn. Jag har också kommenterat kolaburkarna i bakgrunden. Jag vet inte varför de står kvar där. Jag har inte orkat slänga dem. Eller panta dem såklart. Duh. Men välkommen tillbaka till en ny video. Kul att se er igen. Den här videon har ni önskat. Den här videon har jag velat spela in. Så jag känner redan nu att jag kommer bli väldigt överväldigad av all kärlek till mina skor som jag har. Jag vet inte var det skulle börja. Jag tänkte verkligen så här att om jag skulle göra en video med alla mina skor, då skulle den bli 24 timmar lång. Kanske inte riktigt, men ni förstår vad jag menar. Så jag bara, men jag plockar ut mina favoriter. Jag är skitdålig på att plocka ut favoriter. Så det blev skitmånga favoriter. Det ligger säkert 20 par här nere för mig. Men det blir spännande ändå tycker jag. Så vi kör igång. Det känns lite som att jag borde börja med de här klassiska som ni vet att jag älskar. Som har varit mina favoritskor i säkert 5-6 år. Jag tror ni vet vilka jag menar. Det är... Jag skäms faktiskt skitmycket, det måste jag säga innan jag sätter igång med det här. Jag brukar tvätta mina skor en del. Se till att de är rena. Jag brukar gå in och skrubba med tandborste. Det har inte jag gjort inför den här videon. Så det känns lite jobbigt att ni kommer få se dem liksom... Åh, jag måste bara torka bort svetten mellan pattarna. Fräsch. Det känns lite jobbigt att ni inte får se dem när de kanske är så här svinvita liksom. Men jag tror att ni förstår, jag tror ni kan tänka er. Sen brukar jag ganska ljus på kameran också så att de ser... Ja, men de ser ganska vita. I alla fall, Air Force. Jag vet inte hur många par såna här jag har haft. Men det är väldigt, väldigt, väldigt många då jag har nya inför varje säsong liksom. Jag har haft det i flera år. Korta. Låga, vita Nike Air Force. Det är nog mina favoritskor genom tiderna. Jag har även höga, såklart. Men, och det var min favorit först när jag började ha på mig Air Force. Då gillade jag höga mer. Och de är ju skitsnygga. Det är svårt att inte gilla dem. Men jag måste säga att låga är... Jag gillar låga mer nu. Men båda är så fina att jag skulle kunna ha dem i sängen och sova med dem varje natt. Det är som att, om man nu hade trott på Gud, så är det som att det var Guds skor till... mänskligheten. Guds gåva till mänskligheten, skulle jag vilja påstå. Förutom jag då. Oj. När vi ändå är inne, alltså vi skulle kunna ta mina Air Force. Självklart har jag även dem i svart. Och så älskar jag dem. Var det mina höga i svarta? Jag har höga i svart också. Älskar nästan lika mycket, men inte riktigt lika mycket. De kommer på en... Ja, jag vet inte. Jag kan inte ranka mina skor. Det skulle vara taskigt mot dem och taskigt mot mig. Men de här ligger väldigt, väldigt högt upp. Och för typ 2-3 år sedan var här nästan de enda skorna jag hade. På mig, alltså inte ägde. Ja, jag skitsamma är väl. Älskar de här supermycket. Dock, alltså, ni har sett de här skorna om ni följer mig på Instagram. Nike gjorde ju verkligen så här att de tog min favoritsko och mitt favoritmönster och gjorde... en sko av det. Förstår ni? Okej, min favoritmodell på skor. Gud, jag skäms över att skita de här. Men vi pratar alltså Air Force camouflage. Låga. Alltså när jag såg de här. By the way, det kan jag också säga redan nu. Många av de här skorna finns inte i lager någonstans. Det är liksom, de går typ inte att köpa längre. Jag hittar dem ingenstans. De jag hittar kommer jag länka här nere i beskrivningen. Men i alla fall, det här. Oh my god. Alltså ser ni de här skorna? Jag får så mycket komplimanger när jag har på mig de här också. Det här är nog, nej jag skulle inte ranka ju. Men det är ett av mina favoritpar också. Ett av mina snyggaste par skor jag har ägt någonsin i hela livet. De är perfekta. Perfekta. Förstår ni att de här skorna ens finns? Förstår ni att jag äger dem? Förstår ni det här? Jag vet inte om jag gör det. Det här är ju mitt senaste tillskott i Air Force kategorin. De har ni garanterat också sett på min Instagram om ni följer mig där. Om ni inte följer mig där så varför gör ni inte det? In och följ. Men det är alltså de här. Höga Air Force som är alltså svinorangea. Det går inte att hitta ett mer orange par skor. Det går inte att hitta en orangeare färg. De är skitiga också. Men de här är så sjukt snygga. De här har jag också varit... Oj, vad stora de ser ut. Boom! Skorna anfaller liksom. De här har jag fått skitmycket komplimanger för också. För att de sticker ju verkligen ut. Alltså om jag går ut i de här bara på gatan så bara dras ju folks blickar till dem. För att de verkligen lyser upp hela världen. Älskar de här, älskar de här. Älskar de här. Nej, nu får ni ligga och sova lite nu i skorna, ja. Okej, har jag fler? Jo, jag har ett par till Air Force. Och de här har jag, tror jag använt de här 2 gånger. Och det är inte för att jag inte gillar dem.
Det är tvärtom. Jag letade efter de här skorna och stod i kö för de här skorna i flera års tid. Så fort de kom in i lager någonstans igen så tog de slut i lager på en kvart. Och det är liksom, jag är en sån storlek som typ alla har också. Så att det var helt fucking jävla omöjligt. Sen nu i julklapp så fick jag dem. Och jag, alltså jag fick tårar i ögonen. Jag fick tårar i ögonen. Åh, jag älskar dem så jävla mycket. Trummor i virvel. Kolla. Alltså ser ni de här skorna? De är så jävla fina. Jag har liksom impregnerat dem. Men jag vågar typ inte använda dem. De ser ju helt oanvända ut. Och då har jag i och för sig använt dem två gånger också. Men. I love you. Det blev inte läppstift på nu va? Nej, jag vet inte vad jag hade gjort. De här är så fina. De är så himla fina så att ibland så bara kan jag sitta och titta på dem och bara, det är ni typ mina barn. Så mycket kärlek känner jag för er. Nu kan vi också få ligga här och sova lite nu. När jag beställde de här, då var det så här, jag längtade typ att det skulle bli kallt och vinter så jag skulle kunna ha dem här. För det är verkligen vinterskor. Men det är typ de skönaste vinterskorna jag har ägt i hela mitt liv. Och så sjukt snygga. Jag vet inte riktigt vad den här modellen av Nikes heter. Visst är de feta? Jag blir så överväldigad av kärlek när jag tittar på mina skor. Nej, men det här är mina favoritvinterskor. Nej, okej, nu jagar jag. Jag har ett par till favoritvinterskor också. De är inte Nike då, så de får ni se sen. Eller ska jag visa dem nu också? Jag bara för att ni får se så här vinterskor bredvid vinterskor så ni fattar lite. Alltså, de här ser ut som båtar verkligen. Men de här är från Puma. Men när jag har på mig dem så känns det som att jag har båtfötter. Men vet ni vad? Jag skiter i. För att jag tycker att de är så snygga. Oj, hallå, vad gör jag? Vad gör jag med livet? Hallå. Hej! Där är ni. Inte nere i backen. Här är de. Alltså ser ni, de här är också så sjukt snygga och bekväma. De är typ lite stora dock, det är kanske därför de känns som båtar också. Men det är skit i, jag har typ så här raggsocker i dem eller någonting för att det ska vara värt. Nu storleksskillnaden är så här. Oj! Ja, det var ju ganska mycket. Inte konstigt att de känns så stor. Men i alla fall, så de här två är mina favoritvinterskor. Jag måste, nej, jag tycker om de här mer. Men jag älskar de här också, de är sjukt. För de är så här, de ser lite annorlunda ut. Så här, annorlunda pjuks, det gillar jag. Oh, nice. Så när vintern kommer är jag redo. Vad kan det här ha varit? Fyra år sedan. Då var det skit inne med Air Max. Jag hade några stycken på. Jag vet inte vart mitt andra par är. Jag tror att det kanske är hemma hos min mamma. För de andra också kunde visa upp annars. Men den här, just den här färgkombinationen. När jag såg de här skorna, jag var de här skorna. Kommer jag aldrig kunna sluta älska. För att grått och rosa, det är så sjukt snyggt tillsammans. Så ser ni på dem. Och de är väldigt, väldigt, väldigt bekväma. Men det är inte så här min kanske go-to-sko längre. Men jag ställer aldrig undan dem för att jag vet, oj, jag vet att dagen kommer. Och det finns dagar där jag verkligen bara, nej, då ska jag rocka mina Air Max. De är så jävla snygga. De hade varit asfina så den här tröjan. Fast jag har ett par skor som skulle vara ännu finare till den här tröjan också egentligen som passar mer. Ska jag visa dem nu? Nu känns det som att jag skulle hålla mig till Nike, men nu gör jag inte det då. Skitsamma, vem bryr sig egentligen? Vem bryr sig? De kommer från Adidas och de är verkligen... De är verkligen typ bubbelgumsrosa. Alltså det jag inte riktigt gillar med dem, att de är så... Ser ni? De är så här lite lelösa. Men de är så fina. Och det var den här, men de matchar ju bättre till den här tror jag kanske. De är väldigt sköna dock, men jag har inte använt dem lika mycket som jag trodde. Jag har kanske använt dem liksom, säg 15 gånger. Och jag trodde att jag skulle bo i dem. Men jag älskar dem ändå, så det, jag måste ändå ha med dem som favoriter för att de är så fina. De är så fina. Okej, hej då kompisar. Mer Nike-skor. Minns ni för något år sedan, då hade jag verkligen en period när jag älskade grått. Allt jag beställde var i grått. Allt jag hade på mig var typ i grått. Jag vet inte, jag var väl neutralt sinnesmind, säger man det. Då i alla fall beställde jag de här. Jag tror att just den här modellen var väldigt poppis ett tag. Även om de är TL eller någonting. Anledningen till att jag gillar de här, det är för att de är så sjukt sköna och snygga. Och jag gillar att de är lite så här, ser ni materialet? Lite nätiga på något sätt. Jag tycker bara att de... Nej, jag kan inte riktigt sätta fingret på varför jag gillar dem här. Förutom att de är sköna och fett snygga. Behöver man med anledningen till? Nej, det behöver man inte. Okej, men åh, fast... Fan, åh, nu, nej, nu skiter jag i märkes... Nej, nu... Det här är nog ett av mina skönaste par skor jag någonsin har ägt. De kommer från Adidas. Så det var väldigt blandade känslor kring de här skorna när jag beställde dem. Från er och från mina kompisar och från mig själv till att börja med. Men så tog jag på mig dem och bara, de här är så sköna. Och då typ automatiskt tyckte jag att de var snyggare. Plus att det var i en grå period. Så jag bara, okej, gröna. De är inte gröna. Okej, gråa, sköna, snygga skor. Och de här är också så jäkla annorlunda. Och det känns verkligen som att man har på sig en liten socka. Vill ni kolla i dem? Alltså, de är så jävla coola. Vad fan är det de här? De här har jag använt flera månader. Why though? Det måste jag bli bättre på, för de är...
assköna och skitsnygga. Och så här lite coola, förstår ni? Jag gillar annorlunda. Visst, Air Force är skitsnygga, men de är ju, jämfört med många andra skor så ser de ganska, jag måste nästan hålla för öronen på dem, men ser de lite tråkigare ut. Tror de hör det? Så de här älskar jag just för att de är lite roliga, lite annorlunda, lite så här, man stannar upp och kollar och bara, men vet du vad, vilka fräscha, feta skor du har. Tack, säger man då. Det här är, har jag sagt det om några, men det här är nog faktiskt de skönaste skorna jag ägt också. De är så jäkla lätta och så sköna om foten. Så först beställde jag dem i turkost, bara för att jag ville ha ett på såhär skor i en cool färg, för jag hade mest vita och svarta skor. Så då beställde jag dem i turkost, så här ser de ut. Hur snygga är, alltså, wow. Ja, så de här beställde jag då. Och sen när jag fick hamna och jag bara, herregud, det här, de här skorna är så jävla sköna. Men jag tyckte det var svårt att matcha dem. Jag vet inte, jag tyckte verkligen det. Så jag använde dem inte så mycket. Jag använde dem några gånger. Men sen så tänkte jag bara, men det här är ju världens sköna skor. Då ville jag ju inte bara ha dem i turkos. Då ville jag ju ha dem i kanske med mer neutral färg. Så, då beställde jag dem i svart också. Är de exakt likadana? Det kanske de inte ens är. Jo, men det ska de då. De luktade inte så gott. Men det här är faktiskt skor som jag har. Ja, men typ så här, jag tar dem typ när jag ska till gymmet och så från gymmet. Så det är inte så konstigt att de luktar illa. Jag tror till och med jag har haft dem på gymmet någon gång. Ja, skitsamma. Och jag har dem typ som jag ska gå och handla. Jag har dem verkligen bara vid samma tillfällen typ. För att de är så sköna och snygga såklart. Vad ska vi ta nu? Det här, oh, men jag glömde. Herregud, förlåt skorna. Jag glömde ju ett par till vinterskor. Eller kanske två till vinterskor. De här har jag ju haft jag tror jag har haft dem i 3 år eller någonting. Använt dem kanske 2-3 gånger per år. För att jag är för rädd om dem. Men jag älskar dem. Ser ni? Ni har sett dem här säkert. Alltså, de är så jävla fina. Wow. Det finns två såklart. Jag har inte bara en. Det skulle vara lite lustigt att hålla omkring på ett ben. Gor! Oh my god. Ser ni på dem? Är vi inte ett fint par tillsammans? Mm. De andra jag tänkte på, det var de här. Alltså, de här är också ett par såna här skor som typ inte kan gå fel. Som är jävligt trevliga att ha på vintern. Det är för att de är lite högre och de ser lite såhär kängaktiga ut. Men de är väldigt sköna och enkla. Ja. Och de här är väldigt billiga. Jag tror de kostar typ 300 spänn på Nelly eller någonting. Om ens det. Vad ska jag ta nu då? Eller det här är ett sätt att... Nej. Går det bra för mig att prata? Eller bestämma mig? Nej. Jag tror att de här skorna har tagit världen lite med storm senaste halvåret, året. Jag hade ett par skitlängder som var alldeles för små för mig. Men jag använde dem typ ändå för att jag tyckte de var så snygga. Tills att jag tog tummen ur stjärten och beställde ett par i rätt storlek. Och sen dess har jag typ bott i dem. Och det, jag pratar självklart om Filas Disruptor. De här är så jäkla skitiga så jag skäms verkligen över att visa dem. Men jag har haft dem ute väldigt mycket. Så på krogen och så, då trampar ju folk på dem och så hatar man dem för resten av livet. Men i alla fall, de här skorna, det är väldigt, väldigt, väldigt många som har de här skorna just nu. Och jag förstår varför, för att de är asfeta. Men just så här chunky sneakers har ju verkligen blivit en grej till typ alla outfits senaste tiden. Och jag säger inte emot det. Eller i och för sig, det hade varit nice om det inte var så att man kanske var lite ensam om det. Men nu är det inte så. Man kan inte få allt här i världen. Men jag har ett par Disruptors i alla fall som jag älskar. Och de här är jag så glad över. Jag skulle vilja ha Disruptors i 17 olika färger. Det har jag inte. Men jag har dem ändå. Alltså, jag vet inte om de här kanske är Disruptors. Men jag har dem i den här modellen också. Det är inte tråkigt egentligen. Men det jobbiga när jag skulle börja beställa fina skor är att de är små i storleken. Jag har liksom nästan 2 storlek större än vad jag brukar ha i fina skor än vanliga skor. Vanliga skor. Andra skor. Men alltså, hur snygga är inte de här? Jag har ju fått en grej för orange som ni kanske har märkt. Så wow. De här får jag också så mycket beröm för, tänkte jag säga. Så mycket kommentarer om när jag har dem bland folk. Ja, varför skulle jag få dem om jag har dem hemma? Det är ju skitsamma. De här vet jag inte varför jag slängde med här. För jag har inte använt de här skit många gånger. Det är bara att jag blir lite så här lycklig när jag kollar på dem. De är ju väldigt fina. Och sköna. Och snygga. Och lite annorlunda. Och det är mina Golden Shoes från Puma. De är verkligen, alltså, gyllene. Men jag gillar dem. Jag tycker att det kan vara coolt ibland att ha. Alldeles för sällan dock har jag haft dem. Kanske ska ha dem idag. Så jag har ingen riktig förklaring till de här. Bara att jag tycker att de är jävligt coola. Guldskor liksom. Vem vill inte ha guldskor? Ja, det här är också ett par skor som har blivit väldigt populärt typ senaste året. Det är Vans skorna. Jag älskar dem. Jag tycker de är skitsnygga. De passar till allt och bara så här. Men det jag tänker på när jag tänker på de här, det är någonting som jag hade när jag var typ 14, 15, 16, 17, då hade jag Vans-skor. Så det är kul att det har kommit tillbaka igen, tycker jag. För jag tycker det är skitsnyggt. De här älskar jag. Jag har haft de här skitmycket. Jag hade en period när jag hade dem så här flera gånger i veckan. Bara för att jag tycker de är så feta. Tills jag köpte typ de här.
ni vet hur mycket jag älskar de här. Ni har sett dem på så många bilder. Vinröda. Och så de här lite mer platå. Jag vill ha svarta med platå också. Det kommer garanterat beställa det snart. Alltså när jag såg de här skorna. Det var ju inne ett tag med marmor. Alltså man skulle ha marmor i allt. Så när de här skorna i Adidas kom in på Junkyard. Kan det ha varit för typ 2 år sedan. Tre år sedan. Då var jag har nog aldrig beställt ett par skor så snabbt i hela mitt liv, tror jag. De här är så jäkla snygga och sköna. Så det här var länge ett par, det här var länge ett av mina favoritpar, verkligen. Shit vad jag älskar de här skorna. Shit vad jag är förvånad över att inte jag har gråtit än. För nu har jag bara ett par skor kvar att visa. Men, alltså, ser ni på dem? De är ju så snygga. Och det är så, alltså, jag är glad över att jag typ det inte går att få tag på dem längre. Men jag blir ledsen för alla andra skor som inte har de här och vill ha dem. Okej, hejdå skorna, ni får ligga här så länge. De här skorna har varit det ganska mycket diskussion kring. Jag frågade er på Instagram, vad ska jag beställa de här skorna? Det var inte många, jag tror 80% eller någonting skrev nej. Eller sa nej. Men jag bara, vet ni vad? Jag brukar lyssna på er. Den här gången ska jag inte lyssna på er. Så, jag beställde dem. Och, ni förstår inte hur glad jag är över det. För så mycket som jag älskar. Så skit, alltså ser ni hur skiten de här är? Jag får sån ångest. Men de är jättelika, jag har ju tvättat dem en gång. Så jag vet att de blir liksom rena i tvätten. Så jag ska tvätta dem. Men det här är alltså Puma, det är 50. Så jag tror det är Rihanna då som är dem. Men det är 50 bara Puma i alla fall. Jag, när jag har haft de här så har jag haft antingen ett par typ spetsstrumpor under. Eller ett par nätstrumpor. Det gör verkligen hela skon tycker jag egentligen. Men de är förbannat jävla sköna, skitsnygga och bara också annorlunda, jag älskar när jag är annorlunda. Shit, så jag är så glad att jag faktiskt för en gång skulle inte lyssna på er och beställa de här. För jag älskar de här så mycket och de här får jag så sjukt mycket komplimanger för också. Wow. Det var fasiken allt för idag. Sjukt, herregud. Men vad glad jag är och hoppas att ni gillade videon och tyckte ni att den var kul så kan jag ju försöka göra den med verkligen, eller med de skorna jag inte har visat upp också. Sen har jag ju lite klackskor och grejer också, men är det verkligen kul att se? Vill ni se något annat som jag har? Typ t-shirtar, typ kepsar, typ väskor, någonting sånt. Ni får vara med och tycka lite. Och så trycker ni tummen upp i den här videon. Och så har ni världens bäst fortsatt trevliga dag, kväll, natt, whenever när ni kollar på det här. Och kommentera förresten vilket av de här paren som är er favorit. Okej, puss, hejdå!